eller kommer den här för nära? Får se hur låg gränsen kommer ifrån. Hej, jag heter Joakim. Jag jobbar som arkitekt. Mitt yrke är ju jättespännande, att man får göra både det som man är intresserad av och det som är min hobby. Det får jag jobba med. Jag har alltid varit intresserad av byggen, och som liten gick jag på byggplats och tittade hur det växte fram. Det är fantastiskt att få med i den processen. Att se någonting växa fram. Att kunna sitta här vid datorn och rita någonting och hitta på någonting. Och sen se att det kommer en massa folk och börjar bygga. Och plötsligt en dag så står det där och kan gå fram och ta på det här som en gång var en ritning i dator här. Jag jobbar på Sveko Arkitekt i Norrtälje. Bland annat så jobbar vi nu med nya handelsområdet på Nordland, Norrtäljeporten. Jag berättar gärna mer om du är intresserad. Vi ses på Öppet Campus.